klara, inga snutar i sikte. Kom så kör vi! Kom loss då, vi har en del av dagen på oss. Ut med lärarna! Skolan är kass! Ut med lärarna! Krossa kapitalet! Jag fyller år igår! Tiden slut! Nej till atomkraft! Ja, vi har samlat... Och hur var det här då? Vem säger skjut en polis? Jag tror att det var hon där. I alla fall inte jag. För jag säger, jag fyller år igår. Så egentligen så fyller jag år imorgon. Men då blir ju idag igår. Du vill alltså att man ska skjuta en polis? Nej, jag vet inte. Men det står på skylten. Men man kanske kan ta en snut från ett annat land. En skitdum snut alltså. Ja, det gör ju det hela mycket, mycket bättre. Bra sagt, bra sagt. Vill du också skjuta en polis möjligen? Nej, inte alls. Jag vill dra en vals med armen om din hals. Jag bara skoja. Jättekul. Ja, men vad är det mer? Vi skulle ju demonstrera idag. Ja, men gör det då och då. Lägg av! Ni får inte demonstrera här! Sluta gidra regeltugg! Hoppa ner i närmsta mugg! Var ni väl onödigt taskiga, barnrumper? Han är taskig mot oss. Det enda han vill oss slåss. Jag ska bara be få påpeka att det enligt lag är förbjudet att... Tyst! Alltså, om man inte får säga vad man tänker, då finns det inget att lyssna på. Och då blir vi ju passiva och så händer inget kul alls. Jo! Nu har du förstått allt. Ja, precis. Just när det börjar bli lite ös alltså. Och nu känner jag mig lite passiv. Och jag tycker vi skiter det här. Kom igen, vi kör ändå. Ja. Power to the people. Power to the people. Power to the people. Power to the people right on. How do you treat your own woman back home? She gotta be herself so she can give herself a singing. Power to the people. Power.